Så, välkommen till en video där vi ska se hur man sätter upp äventyrsspelet Flux. Det här är version beta 5, för de som vill veta. Du har kanske just tittat på prologen och du vet att spelet går ut på att de här äventyrarna utvecklas till hjältar och besegrar den onda trollkarlen som bor här borta. När man sätter upp spelet så väljer alla spelare en karaktär som man vill spela. Man väljer om man vill spela den vanliga svårighetsgraden eller novis-varianten som finns på baksidan. Det finns två stycken här då. Spelare får sitt karaktärsblad. Man får sina tärningar som man hör till. Det finns rätt färg på tärningarna. Man får rätt antal kroppspoäng. 5 stycken för krigaren och 3 magipoäng för krigaren. För magikern är det lite annorlunda. Man skriver ett namn på äventyren. Man hittar på något häftigt namn. Man skriver också vem det är som spelar. Och gruppen ska ha ett namn tillsammans också. Det är oväntat viktigt att ge namn till sina karaktärer, för det är att man identifierar sig med dem, så det blir roligare att spela dem. Spelfigurer sätter man ut i hembyn. Alla äventyrskort blandas. Det finns en hög för varje område. De här korten blandas också på besvärjelse föremål och magiska föremål. Till slut så lägger man ut de här uppdragskorten också. De är öppna, de behöver inte blandas. Och sen är man nästan klar. Innan spelet börjar så får alla äventyrare 2 stycken fluxkristaller. Ska vi se senare vad man har till. De fungerar som pengar men också för att påverka händelser i världen lite grann. Man får också välja ett uppdrag som utgår från hembyn. Om de inte räcker så får man en extra fluxkristall istället. Och de här hänger ihop lite grann med vart man vill ta sig och försöka levela och sådana grejer. Så jag råkar veta att magiken vill gärna ta sig till staden, så magiken får det här uppdraget. Det lägger man på karaktärsplanet. Medan krigaren nog vill gå till svärdsakademin och bli bättre på enhandsvapen. Så då får krigaren det uppdraget. Till slut så drar man också ett antal föremål. Jag är rätt säker på att det är 3 föremål plus antalet spelare. För äventyren har gått till handelsboden i hembyn innan de ger sig iväg ut på äventyr. Så får de chans att köpa någonting här, ska vi se vad vi hittar för någonting. Ett albiskt långspjut. Tvåhandsvapen. Det är ingen som är bra på tvåhandsvapen. Jag ska inte ha en sköld. Kan det vara intressant? Det kostar 2, förmodligen inte värt det nu i början. En båge vore intressant. Kostar 4, då får han slå upp sina pengar för att ha råd med det här. Ja. Så här bestämmer man. De kanske inte köper någonting. Vad vet jag. Vi behöver inte fördjupa oss i det. Och sen börjar äventyret.